Okej, då är det dags att prova lite svartfågeljakt här på morgonkvisten. Jag och Roger ska hjälpa en bonde som har jätteproblem med att framförallt kajor och råkor hackar i hans storbala. Så vi ska ta och försöka skjuta undan lite fågel här. Förhoppningsvis får vi en annan kråka också. Jag tror inte de är så farliga på balarna, men de är farliga på annat istället. Så att, vi är framme här vid balarna som byggde ett gömsle igår kväll. Godmorgon! Godmorgon! Hur är läget? Det är tack, det är bra. Ja. Duger gömslet jag byggde igår? Ja, tycker jag. Det ser bra ut. Det är bra att du har lite högre där bak för att när man har huvudet upp över kanten så får man inte silhuetten där. Ja. Jag har tittat på en del filmer och sett det på huset. Ja. Nej, men det är bra. Det är lite stora träd som... Det är inte säkert, men ibland siktar de lite på högre träd. Ja. Och så flaxar den ju så. Och så håller den upp. Okej. Okay. Just det tror jag. Ja, ja, jag tror det är rörelse mycket, va, men... Ja, och kommer det ingen så vet vi varför. Ja, precis. Så är det ju den som är fel. Vi kör undan bilarna nu. Ja. Dagens första dubblé. De kom in så jävla lågt så det var precis jag fick syn på dem när de var inne på 20-25 meter. Ja, det är gött. Ja. Går vi stenhårt på vår bild här ute. Den var lite försiktig den. Kommer nu från gården. Fan! Ja. Ja, jag lyckas ju ramma i alla fall. Det blir så upp kring 20 stycken. Ja. Men man säger att de dras ju också till den här. Förmodligen rörelsen. Ja, det är ju helt klart. Ja, den var ju inte medveten om faran den. Ja, det är ju tacksamt när de kommer in så fint. Michael two shot Tam. Ja, ja, man fick det med andra i alla fall. Så är det. En kaja, ja. Det är en till där på gången där. En Karlssons blandning i vad heter det, ammunitionsväskan idag. Det är allt möjligt. Vad heter det? Jag tror det är en del dåliga skott som inte tar riktigt. Var du den? Ja. Priva en röd och en svart för att se om det går bättre. Thank you.
helvete, den blir dyr den. Det är typiskt ungfåglar. Att de skjuter ner en så är det inte helt sällan att nästa hänger på liksom. Precis som de blir lite chockade. Vad fan hände med den? Varför satte du det här? Nej, höst och vinterjakten, då är de inte så här dumma. Ja, nu har du lugnat ner sig betydligt då. Ska vi ta och bryta? Ja, det känns som det. Jajamensan, då har vi 35 fåglar. Plus har vi tre som vi ska plocka in som ligger lite längre ut här. Ja. Så det är väl en god morgon på 4 timmar. Ja, visst. Så vad heter det? Vi kunde sitta en stund till och skjuta några till. Men... Ja, visst. Det kommer säkert någon. Ja. Vi har gjort nytta för jag och lantbrukaren här. Förhoppningsvis får han sina rumbalar i fredtag. Och de här kan gå till rapporteringsvilt och komma till nytta en gång till. Så det är ju perfekt. Jajamän. Tackar för en trevlig morgon. Tack själv.